Min hemkunskapslärare sa aldrig sånt. Jag fick lära mig att riva morötter och skala vindruvor. Ja, det var en dålig liknelse. Min hemkunskapslärare gav mig IG för att jag hade anorexi och kunde inte smaka på maten. Jag var jätteduktig på att laga mat. Det var tandläkaren jag trodde jag var när jag trodde att jag var på hemkunskap. Jag trodde att jag var på hemkunskap hela tiden. Egentligen satt jag hos tandläkaren. Det kom att jag inte ville smaka på den där som var i skålen. Ja, vad stort. Det här handlar om att leva med och nära ortorexi. Först blev det en bok och nu blir det en podd. Det blir en podd för dig som är nyfiken och vill förstå mer. Och för dig som kämpar och söker igenkänning. Och framförallt för att lyfta och avdramatisera psykisk ohälsa i vardagen. En podd för alla, oavsett om man är sjuk, frisk eller mitt emellan. Du lyssnar på Ortorexipodden med mig, Lisa Gissey och Fanny Rinnan. Goddag, goddag. Som en papegoja. Jag började tänka på det när vi hade spelat in tidigare en annan gång. När vi pratade om att vi skulle sjunga. Då började jag komma på så här, vet, alla konstiga saker som jag kan sjunga. Mm. Som jag inte ska sjunga nu. Apropå så här, allmänbildning. Mm. Att jag glömmer bort hur man åker hiss. Mm. Men jag kommer ihåg så här, hela reklam... jinglar som är jättelånga. Alltså vet du, jag kommer ihåg. 90-talet. Nej. När jag och min bror var små. Ja. Då skulle vi gå med mamma till affären. Ja. Jag var typ så här 5 och han var ja, typ 5-7 kanske. Mm. Och då sa hon hade ingenstans att skriva ner vad vi skulle köpa. Så nej. Då sa hon, kan ni komma ihåg vad vi skulle köpa? Mm. Och det kommer både jag och min bror ihåg fortfarande. Den handlingslistan. Den kan vi liksom i huvudet. För att vi typ gjorde en rolig grej av det då, att vi aldrig skulle glömma bort det. För att hon sa så här, glöm aldrig bort det. Och nu liksom jag är 33 snart. Och du har inte tatuerat in den någonstans. Nej. Och ringer du min brorsa och frågar, kommer han kunna säga rabbla listan? Absolut. I sömnen. Jag tänkte att du skulle säga att vi gjorde en liten låt av den. Nej. Som jag tänker sjunga jag bara kom på så här. Nej, absolut inte. Men det kan jag nog göra faktiskt. Ja. Jag kan lösa en låt om det. Det beror på bara idiotiska saker jag kommer ihåg. Vi kan göra så att en annan gång så drar du din lista. Och så kan jag bara sjunga fina fräcka flickor får F-missligt till frukost. Frukost för flera färska frukter förvånande färsk. Alltså de här nördarna. Alltså... Hur gick det till? Jag kan dansen jag också. Det ser inte ni som lyssnar, men jag... Kommer du ihåg Kalles Kaviar-reklam med den här? Jag har en underbar bil, hon har en underbar... Vi stil. Har en underbar... Ja, stil. Ja, jag kommer inte ihåg den förrän du sa det nu. Mm, men det var senare, va? Ja, det var ungefär samma faktiskt. Över till intressanta saker. Jag tänkte säga hur är läget, fast det är ju en riktig skitfråga idag. Eftersom att du är förkyld så det sjunger om det. Och jag har sovit så att det inte sjunger om det. Nej. Inte överhuvudtaget. Så att, kan vi hoppar över den gnälllistan. Det var mycket ett sångtema. Mm. Förkylningssjung och oj, så som många. Knockout. Förlåt för våra metaforer idag. Så ska vi istället för sömn- och gnälllista och förkylningslista köra störlista? Som är så peppig. Ja, vad har du skit? Du har skitdåliga grejer. Nej, men är det dåliga, den är inte, jag, idag är jag inte peppig i mitt stör. Oh. Men det är liksom, jag har ju pausat från att vara ute och springa på mina ben. Mm. Länge, för att jag har varit och... Till att krypa i spåret. jag rullar. Nerför backar rullar jag bara. Mm. Nej, men jag har ju varit och liksom gjort såna här superformgjutningar efter mina fötter och fått specialsulor. Då måste man ju gå in. Mm. Man får inte börja springa dem på en gång. Och jag frågade den väldiga mannen som gjorde dem, hur länge måste jag vänta? Och så har jag faktiskt följt det. Så guldstjärna till mig. Mm. Problemet var ju när jag skulle börja springa då. Mm. Att det var ju så vansinnigt tråkigt. Och jätte jobbigt. Mm. På riktigt. Mm. Jobbigt, fast jag gjorde nästan ingenting. Och det kändes bra efter en stund. Men jag var liksom arg halva passet för att jag var så dålig. Fast så här ganska vettigt. Du har inte sprungit på länge. Mm. Tydligen också på väg att bli förkyld. Mm. Och det var kallt. Mm. Många nya faktorer. Sulorna hjälpte tyvärr inte för motivationen. Du tror att sulorna skulle bli som såna här sulor du vet som ska studsa tillbaka och ge en lite extra fart. Jag tänkte det skulle bli så här bumbibjörn bara. Ja. De hoppar ju så här. Boing, ja. Boing. Jag har varit på ett sånt, inte bumbibjörn, men ett sånt träningspass en gång. De hade såna här kangoo jumps. Oh. Alltså det var så roligt. Det var det roligaste nästan jag har gjort i träningsväg. Oh.
ovärdigt, ja, men vansinnigt roligt. Det ska vi göra. Jag ska skaffa såna nästa gång istället. Så blir jag dålig på det, men jag har roligt. Och alla kommer ta det väldigt oseriöst. Ja, men det gör mig ingenting. Jag är inte en seriös löpare. Nej, det är inte jag heller. Nej, det lämnar vi till andra. Ja, vad är ditt stör? Alltså, jag vet inte, nu känner jag mig lite som en gammal tant, jag känner mig också lite gnällig. Men jag har väldigt mycket den här senaste månaden hört vuxna som är så här, du vet, dagens barn, de sitter bara stilla framför tv-apparater och iPads och telefoner. Dessa nutidens barn. Tänk så bra det var förr när barnen var ute och lekte och springde. Och det höll på. Springde. Lekte. Det var för att det lät ihop finare med lekte. Ja. Lekade och springade. Ja, och hoppade mycket mer ute i skogen. Du hoppade vet. Där. Ja, och då tänker jag, men vad gjorde alla vuxna då förr i tiden? Mm. Så att de var hemma och kollade på Netflix, liksom binge-watchade serier. Liksom. Nej. Och typ så här, satt på en spinningcykel 45 minuter i veckan. Mm. Och sen därefter... På kontoret. Satt på kontoret, tog bilen till hemmet och låg i soffan. Ja. Var det vad man då gjorde? Jag tycker att det är lite fult det här att man lägger över det på vad gjorde barnen förr och vad gör barnen nu? Vad gör vi vuxna förr? Inte är vi ute och hugger ved så mycket, eller inte vet jag vad man gjorde, men det är märkligt att man lägger det där på, liksom, på barn, någon slags barngrej. Så här. Ja, och det är väl någonstans där också att se till sig själv. Mm. Om jag tänker så här, okej, det är tokigt, det blir mycket iPad-tid. Mm. Vad gör jag själv? Mm. Okej, jag kanske inte har mycket iPad-tid. Vad kan jag försöka göra att vi gör tillsammans? Mm. Sen tror jag att den här kritiken kommer ju sällan från de vars, till exempel barn, är de som inte rör på sig så mycket som man då tycker. Mm. Oftast är det ju till och med kanske en generation äldre som tycker saker. Mm. Så att jag tror man ska ta diskussionen och prata om det. Dels prata om vad lär de sig som inte ungdomar kunde förut. Vad kan det användas till? Mm. Och sen givetvis att det ska handla om en hälsoaspekt och röra på sig. Men alltså när jag tittar på min femåring när han spelar tv-spel. Alltså han är så svettig så han måste slänga av sig alla kläder för han hoppar och hoppar och hoppar för att han är så engagerad i sitt spel och att gubben skapar. Och han liksom måste hoppa och ta i samtidigt så att det rinner svett om. Ja. Jag tycker den där platta bilden av att barn förr i tiden gjorde så väldigt mycket och nu gör de absolut ingenting. Medan vuxna tydligen inte har förändrats någonting. De är fortfarande ute och hugger ved och... Ja, och sen tycker jag att det är lite synd att klumpa ihop dagens barn, dagens ungdomar till någon sorts gemensam blob. Lite sörja. Jag tror att de också är individer. Ja. Precis som vuxna. Mm. Oavsett om de hugger ved. Exakt. Mm. Jag ska hem och hugga ved. Absolut. Jag ska inte spela tv-spel. Nej. Jag är så dålig på det. Lite gnälligt stör den här veckan, känner jag. Men det kan väl få vara det. Så. Alltså, som tur är har vi ett ganska roligt ämne den här veckan. Eller det här är kanske ett av mina favoritämnen, måste jag ändå säga. Kallar du det här roligt? Ja, men jag tycker att det är så fascinerande. Ja, det är en sak. Ja, det är fascinerande och det är lite så här... Jag blir full i skratt ganska ofta. Över dig själv? Inte så mycket längre. Men saker man hör folk tro på... Alltså vi ska ju prata myter alltså om mat och träning då kan ju vi ju säga. Det är fint att du förtydligar det. Ja, annars kändes det som att det är ett litet eget sudoku vi pratar i. Ja. Men jag kan ju, vissa saker vet jag inte stämmer och jag kan ändå liksom göra lite så som jag vet inte stämmer för att det känns bättre. Som till exempel? För att jag har fått för mig, jag gillar att träna på morgonen till exempel. Mm. Och det är nog mer en vanlig grej. Det är nog inte, egentligen vet jag att det inte är mer effektivt, inte så. Det är mer att jag började göra det någon gång och jag trodde att det var effektivt. Ja. Och sen har det blivit en vana som jag fortsatt med. Men däremot kan det bli väldigt fascinerande. Liksom, ja, men du vet, någon käkar ett enormt julbord eller någon jättebuffé. Och sen efteråt så sitter de och säger så här. Ja, efter maten dricker jag alltid grönt te för det blir man så smal av. Mm. Du vet, sådana här märkliga grejer som man tänker så här. Hur får du ihop det här? Ja, och sånt roar mig. Ja, och det är ju en sorts myt, tänker jag. Men det som är, det en myt är ju liksom att det är någonting vi tror är sant. Mm. Men som liksom har fått något eget liv. Kanske för att det är så många som har sagt det. Och ibland pratar man om att man skrattar åt de här råttan i pizzan-myterna. Men en del saker som andra har påtalat för mig att det här är faktiskt inte sant. Mm. Som jag har varit så övertygad om att så här är det bara. Mm. Som jag aldrig ens har ifrågasatt. Mm. För att jag också tycker att det har ju funkat så för mig. Mm. Men det kanske inte riktigt är så. Och lite grann får man ju tänka på att en del saker går man på för att man vill. Mm.
för att det passar in. Så vi, alltså, som man frågar får man svar. Mm. Man googlar efter det man vill veta. Man frågar dem som kommer svara det man vill höra. Men om man också vill ha så snabba quick fixes som möjligt, så är ju det så här i efterhand sällan förenligt med någon väldigt beprövad och långtidsfunktionell metod i sig. Även om man kanske får en effekt först. Sen är det så att om det är en metod som har bara just den avsikten, absolut. Men det gäller ju att se till vad är liksom syftet. Men lite grann, så jag tänker också att det kan handla om, för mig är nog hopp med vad som är så här sanning för mig. Kan du känna igen det? Att du tänker att du har en annan sanning för dig och din kropp än vad så här alldeles normalfuntade människor har? Ja, absolut. Det har jag verkligen. Att min kropp inte reagerar på mat likadant som andra, så andra kan göra så här och man har såna egna specialare som man gör. Ja. Fast numera är det inte så att jag tror att det är sant. Det är mer att det har blivit en vana, tror jag. Mm. Men jag trodde nog att det var sant förut. Mer. Jag tror att, man kan tänka olika kring det olika perioder. Och att man också lär sig att, vänta, det här är något jag tänker. Det är nog inte så. Men det handlar väl också om att om man tänker att man är i en aktiv sjukdom, eller att man liksom kanske tränar jättemycket, äter jättestrikt. Och kanske är jättestressad samtidigt och sover för lite och upplever att de här resultaten, vilka det nu är som man jagar, inte kommer, och så tar man i ännu mer. Och så ser man andra som gör mycket mindre och är väldigt så här fria med sin mat och avslappnade och gillar livet, som man tycker når liksom högre, som kan prestera mer eller ser ut mer som man har tänkt. Då tänker man ju då att ja, men sanningen är ju att jag måste jobba hårdare. För min kropp funkar inte som en vanlig kropp. När det själva verkligen är så att min kropp jobbar för mycket. Det är därför ingenting funkar. Precis. Om man lägger på soffan en dag. Lägg dig på soffan, kommer det gå bättre. Ja, och jag tycker att det är lite kul. För vi, alltså bara man tänker tillbaka, jag tror att du också kan tänka så här, vissa typer av livsmedel, vissa specifika livsmedel med en specifik smak. Så man tänker att man aldrig någonsin kan äta mer. För att man på något sätt gav, man har gett någon sån här jättefantastisk status. Som är så här, det här är liksom räddningen för allt, det är en fantastisk livsmedel. Universal livsmedel som funkar för allt, mot allt. Som man har ätit orimliga mängder av. I alla fall i förhållande till hur gott det var. Ja, exakt. Och det tror jag alla som har pysslat med sånt här har någon sån här grej som man bara känner... Så där heligt liksom. Ja, precis. Ja. Och det tror jag är en del av de här... Det behöver inte vara en myt, men det är ändå någon livsmedel som man lägger i väldigt... Att det blir upphöjt liksom. Upphöjt, ja precis. Ja. Som något, det perfekta livsmedlet. Men det är väl också lite grann det här att när det blir lite sjukt... Eller alltså ofta de här myterna, det handlar ju om... Alltså i grunden handlar det ju om förbud. Alltså det handlar ju om att antingen ät så här så får du den här effekten. Eller träna absolut inte så här. För då kommer du. Alltså det är mycket så här skrämselpropaganda. Man känner, oj hjälp, jag kommer missa något. Nej, jag kommer förstöra. Oj, jag kommer lägga på mig 50 kilo över en natt. Det är ju liksom, det är ju också det här väldigt tydliga. Det är liksom, och det är, när man är man förvirrad i sig själv och söker någon sorts så här sanning som någon ska ge en, för man har tappat liksom kollen på vad som är naturligt. Då är det ju väldigt lätt att ta de där tydligt formulerade sanningarna som någon har sagt. Och bara, det här är ett program, det här är en regel, varsågod. Och så tänker man, ja. Och sen är det ju så tacksamt när typ hela samhället tror på de här myterna. För då som ortorektiker eller ätstörd så kan man bara säga så här, ja men jag kör glutenfritt och jag kör det här och det här och det här. Och samhället köper det som så här, ja jo men absolut. Och det är också rimligt. Som något positivt. Ja, rimligt och positivt. Fast man egentligen känner så här, va? Som tur är så ska ju vi kommer få hjälp i det här avsnittet. Ja. För att om du och jag skulle styra upp vad som är mat och vad som är myt, tänkte jag säga, det tror jag vi kan skilja på. Är det här mat eller är det låtsas är det mat? Tuggar jag bara i luften? Jag vet inte. Men vi ska i alla fall få hjälp att få lite ordning på de här kanske vanligaste myterna, eller de myterna som vi ofta stöter på. Ja, och så här, vi har ju tänkt lite åt sanning och konsekvenshållet. Ja. Det här vi tänker är sant, kanske tänker är sant eller har tänkt är sant. Är det en myt? Och om man tänker att det här är en sanning, vad får det för effekt egentligen för kroppen? Får det ens den effekten som man trodde? Exakt. Så vi ska prata med Jill Holmström. Och Jill har ju varit med oss i tidigare avsnitt. Ja.
Och vi kunde ju inte hålla oss från att bjuda tillbaka Jill. Och hennes där citat om de här cheeseburgarna i förra avsnittet hon var med, det sitter kvar i mig och jag tänker på det ganska ofta. Så om ni inte hört det tidigare avsnittet med Jill och cheeseburgarna, så ta och lyssna för det. Sök du inte på cheeseburger, nej, utan sök på avsnittet inte. Jag är en astronaut med Jill Holmström. Exakt. Ett helt eget cheeseburger-avsnitt tar vi en annan gång. Ja. Men du, innan vi snurrar bort oss på olika saker som vi har fått för oss i våra hjärnor är nyttigt och onyttigt, så tycker jag att vi ringer upp Jill Holmström. Vi ber om lite guidning helt enkelt. Det tycker jag låter bra. Vi ringer Jill. Ja. Du, Jill, hur skapas egentligen myter om mat och träning? Det skulle jag också vilja svara på faktiskt. Jag har bara personliga funderingar på det hela. Ja. Jag tror mycket bygger på en, alltså rädslor. Att man liksom går och funderar på vissa grejer och då frågar man den i sin närhet. Ah, vet du om det här? Och så har den hört någonting och den har läst någonting och så blir det liksom lite som viskningsleken. En sa en sak. Mm. Men när 20 personer återberättat det så är det någonting helt annat. Det tror jag liksom är en värld. Sen helt ärligt så tror jag det ligger liksom väldigt mycket i att lansera och sälja produkter. Mm. Alltså där vi har hela det ekonomiska perspektivet. Och sen finns det ju även när det ska liksom bli sensationsjournalistiken eller tv-programmen där det ska liksom vara antingen ska det vara de här mirakelgrejerna eller så ska det vara mot streckpropagandan att det här är superbra, det kommer rädda dig mot allt, eller det här är skitfarligt. Och det är precis som att då blir vi intresserade. Ja. Är det där mediokra, men det här är bara i rimliga mängder och sommar folk värt eller sånt. Det är ingenting de vill ha. Så det behöver ju vara lite extremt för att bryta igenom. Ja. Så jag tror ju liksom, media, nya produkter och att väldigt många okunniga uttalar sig baserat på vad man har hört och läst utan att vara källkritisk. Ja. Och sen spinner det här vidare för liksom egna liv. Vi känner igen det. Ni gör det. Ja, verkligen. Vad skulle du säga, vilka är de vanligaste myterna om mat och träning just nu som du liksom så ofta sätter på? Det här glutentrenden är fortfarande stark, men jag skulle säga att den börjar bli omsprungen av clean eating, alltså äta naturligt. Mm. Och bara det är naturligt så är det bra. Och alltså, om man med clean eating menar liksom, nu ska jag gå hem och käka potatis och palsternacka och morötter och fetfisk och kyckling och mejeriprodukter och grönsaker. Om det liksom är clean eating för en, då kan det ju vara hur bra som helst. Mm. Men det jag noterat lite med den här trenden, det är att man generellt skapar fler och fler förbud och att det blir så extremt att det liksom inte ens får lov att finnas E300 i smörgåsskinkan. Och E300 är ju bara ett annat ord för C-vitamin. Mm. Men i och med att vi skriver antioxidationsmedel E300 askorbinsyra, som då är ett jättekonstigt namn för C-vitamin, då blir det förbjudet. Mm. Och då tycker jag att vi har skapat problem, för då har vi ju liksom de här facken igen av tillåten och otillåten mat. Så att när vi pratar så här begrepp så är det lite vad individen lägger i definitionen. Vad äter jag inte? Mm. Är det bara att jag kör clean eating för jag äter inte glass? Ja, det må ju vara. Men när det även är liksom andra näringsrika produkter som får stryka på foten, då kan det bli lite problematiskt. Så det är väl de två trenderna jag ser starkast just nu. Det är ju att det ska bli extremt. Idag ska man nästan liksom vara en glutenfri, sockerfri vegan för att säga att man lever hälsosamt. Ja. Och jag skulle då snarare
börja misstänka ortorexi som ni är väldigt familjära med. Ja. Att det är kanske dit att man är på väg istället för en sund syn på maten. Ja. Vi har ju samlat ihop saker som vi tycker att folk liksom slänger sig lite med som fakta. Yep. Så jag tänker att vi drar några sådana så får vi se vad du säger, om det är saker du håller med om eller om det är myter. Spännande. Ja. Man ska konditionsträna på fastande mage, gärna på morgonen. Alltså nu antar jag att det handlar om vad många uttrycker som fettförbränningen. Precis. Ja, vi har ju fått vårt inga fettförbränning i kroppen. Låter jag som jordens bästa vissa här. Utan vi har ju en oxidation av fettsyror. Och när det kommer då, om vi ska göra det här på fastande mage eller inte, på morgonen eller på kvällen. Alltså jag skulle säga att det handlar om intensitet och tid. Mm. Alltså när jag börjar jobba tidigt på morgonen, så jag behöver liksom åka in till stan, då ser jag många som är ute på sina powerwalks, som det så fint heter. Men de har ju liksom tempo som en sengångare. De kommer ju knappt framåt. Och då tänker jag liksom, ja men hade du legat kvar i sängen och sovit 1-2 timmar till, då hade sänkt dina stresshormoner, då hade fått en bättre hormonuppsättning i kroppen, skulle du då bli effektivare och må bättre. Och du skulle liksom gå ut och träna på förmiddagen. Mm. Då skulle du kanske kunna då hålla en högre intensitet under längre tid. Och därmed då öka den där klassiskt felaktigt uttryckta fettförbränningen. Mm. Så jag måste säga så här, ja, men när kan man prestera? Ja. Alltså är det innan frukost på fastande mage, att då säger man så här, ah, men där är min prestationsförmåga som bäst, absolut kör. Är det inte det, så finns det liksom ingen magisk med den gränsen, så jag skulle fortfarande klassa det som en myt. Mm. För hur mycket man gör av med beror ju på vilken intensitet jag kör under hur lång tid. Mm. Sen spelar det inte roll om jag gör det på morgonen, förmiddagen eller eftermiddagen. Nästa är det här att man blir tjock av att äta kolhydrater på kvällen. Nej, det blir det ju inte per automatik. Alltså, tjockt nu om vi ska använda det ordet, kan man ju först bli om man överäter total mängd energi, alltså mat, jämfört med vad kroppen förbrukar. Mm. Så det handlar ju om hela ekvationen. Och liksom, ja men självklart, vi kanske inte ska äta mitt i natten när vi ska vara i djupsömnen och kroppen mår bäst av liksom att få sova och reparera sig. Mm. Men att äta liksom vid 9-10 gör ju inte att man per automatik går upp i vikt. Så att jag tror mycket av den myten kommer ifrån att väldigt många fastnar liksom i tv-soffan på kvällen, och det kanske en annan typ av produkter lockar. Det är kanske lite mer chips eller glass eller godis. Mm. Och då har många märkt att men om jag inte käkar på kvällen så kanske jag får ett bättre träningsresultat eller går ner i vikt eller vad det än må vara. Men då var det ju för att man slutade äta skräpmat och inte för att det var tidpunkten man åt på. Ja, just det. Så det, alltså, det är ingenting som gör att bara för att jag äter på kvällen så blir det liksom fettmassa direkt. Nej. Det finns ingen sån koppling. Ja, och lite på samma tema, för många av de här myterna handlar ju om så här, den perfekta tidpunkten på dagen man ska äta olika saker, känns det som. Mm. Är frukost dagens viktigaste mål? Inte nödvändigtvis. Jag står ju stenhårt för att det är totalen som räknas. Mm. För låt säga att vi tar en person som mår kanske lite illa när den vaknar. Eller att det är en person som lever med småbarn och det är kaos på morgnarna för att kläder ska på och allting ska fixas. Så att om den äter frukost så är det så här stressätande mellan flera sysslor samtidigt. Det är liksom ingen harmoni.
alltså vid sådana scenarion så är det kanske bättre att man bara liksom låter tiden gå, man fixar det som är mest akut. Och sen när det har lugnat ner sig, då äter man i lugn och ro. Mm. Och då blir det inte dåligt för det, utan snarare bättre. För att om vi är mer avslappnade när vi äter, så aktiverar vi ju det parasympatiska nervsystemet. Alltså det nervsystemet som är igång vid vila. Mm. Och som underlättar för tarmarnas arbete. Och det är väldigt många idag som har IBS. Alltså någonting irriterar tarmarna. Mm. Och där ser vi stora kopplingar till stress. Så att stressätna frukost kanske är sämre än att äta det vid förmiddagsfikat när det är lugn och ro. Mm. Så att totalen som räknas. Men gillar man frukost så äter man frukost. Är det problematiskt, då försöker man hitta en annan tidpunkt. Ja. Men för du pratar ju nu, liksom, du summerar det här med totalen, liksom, att det är den totala mängden. Men är det finns ju en tanke det här om att det är egentligen helt onödigt att tänka på vilken kvalitet maten har så länge man får i sig rätt antal kalorier och man får i sig fett, protein och kolhydrater. Stämmer det? Alltså om man får i sig en schysst fettsyrasammansättning, man får i sig de proteiner man behöver och de fibrer. Och vi förutsätter nu att det även innebär vitaminer och mineraler. Då äter man ju bra råvaror. Ja. Alltså om man gör det här för mat, så då kanske vi inte har några som helst problem överhuvudtaget. Men om man tar bort maten och köper olika kosttillskott med olika delar. Mm. Då kanske man har missat kombinationseffekterna som finns i maten. Just det. Alltså om vi tar lax som är extremt näringsriktat. Det är inte så att det bara finns protein, D-vitamin och omega 3 och B12 i lax. Utan där finns ju hundratals, om inte tusentals, olika molekyler. Som vi än idag inte har kartlagt alla. Så vi vet ju inte exakt varenda molekyl i maten. Utan vi har bara sett att lax som helhet är väldigt bra för oss. Mm. Den innehåller bra saker. Men om jag då bara isolerar ut 4 av dem och tar som tillskott. Det betyder inte att det får samma effekt i min kropp. Och där har man också sett lite studier att när man testar det i form av mat så får man väldigt fina resultat. I form av tillskott så händer ingenting. Och ibland har man till och med fått sämre resultat. Så att ursprungsfrågan var ju liksom om man inte behöver bry sig om kvaliteten. Jo, det behöver vi alltid. Mm. Men om man har liksom täckt sitt vitamin- och mineralbehov, sina fettsyror och fiber och hela köret med bra mat, då har man ingenting att oroa sig över. Nej. Men en del av de här myterna som du säger är ju för att det är någon sorts mål med den här förbränningen eller fettförbränningen, liksom att man ska öka den på någon sorts smart sätt. Och då är det ju lite som en myt att man ska äta ofta för att hålla uppe förbränningen. Vad säger du om den? Ur det perspektivet att jag brukar höra den myten så handlar det väldigt mycket om födans termogena effekt. Alltså det betyder ju att det kostar energi att äta energi. Säg att jag tar liksom en tugga av en kycklingfilé. Då ska jag tugga det, jag ska svälja ner det. Det ska liksom bearbetas i magsäcken och där ska ju tillsättas ett antal liksom enzymer och liknande magsaft. Sen ska det här vidare i tolvfingertarmen där ännu mer enzymer. Enzymer är det som bryter ner maten. Det ska liksom komma från både levern och bukspottkörteln. Och vi får liksom hormoner och sen ska vi ta upp det när vi har brutit ner det. Det här är ju kostsamma processer. Det kostar ju energi att äta energi. I och med att vi ska ta upp det, vi ska transportera det till rätt cell, vi ska bygga det till någonting vi behöver. Så att vi oavsett när tidpunkten vi äter så kommer vi ha den här födans termogena effekt. Om man säger liksom mellan tummen och pekfingret att det är ungefär 10% av det vi äter på en dag.
som försvinner i den här processen. Men det blir ju liksom 10% av totalen och inte 10%. Alltså, är ni med på vad jag menar? Att det spelar ingen roll om jag äter 3 gånger med större portioner. Mm. Eller 6 gånger mindre. Om det energimässigt är lika mycket i slutändan. Mm. För då kommer ju 10% vara lika mycket. Och det man väl kan se om man äter med väldigt långa mellanrum. Säg att man liksom bara äter 1 gång om dagen. Ja, då kanske spontanrörelserna går ner. Just. Att man kanske inte blir lika sprallig eller man gör de där spontana grejerna. För man är lite tröttare och man kanske fryser så man kurrar upp sig under en filt och så rör man inte på sig. Ja, då kanske man förbrukar mindre, men det handlar ju mer om att man inte rörde på sig. Mm. Så att det är ju ingenting som är, ja, nu har jag inte ätit på 3 timmar, nu försämras min förbränning. Mm. Den stressen kan man ju släppa. Men om man känner att man äter så pass sällan att man går ner i någon sorts dvala och knappt orkar existera, ja, men då är det ju dags att börja äta lite mer regelbundet. Mm. Ja, jag vet många ortorektiker under behandlingstiden som jag vet liksom satt och käkade så här tuggummin hela tiden för att liksom hela tiden hålla så här kroppens förbränning igång. Att man tänkte på något sätt att så, här, så länge jag tuggar på någonting, fast hälsa som innehåller absolut ingenting, så liksom jobbar maskineriet på något vis. Att det är någon sån tanke. Ja, men där ser vi ju liksom ett problem från en sjukdom. Mm. Att vi har det här maniska. Det vi också vet är ju att tugga har ju en lugnande effekt. Alltså när vi tuggar så vill vi ju dra igång vårt parasympatiska för att vi behöver lugna ner oss. Mm. Sen biter ju inte det här på ångesten. Nej. Men det är många som försöker det här med att lugna ner sig. Man kan kalla det för att stressäta. Mm. Så det kan ju också vara en sån omedveten grej att man försöker bli lugnare. Eller så är det bara att man tror att förbränningen hålls i gång. Mm. Så att det är ju ingenting som gör att ens ämnesomsättning går upp för att man tuggar tuggummi. Nej. Vad skönt. Men när vi snackar om timing så är det mycket prat om det här med protein direkt efter träningspasset. Gärna liksom innan man ens har kommit ut från gymmet. Annars är det ganska meningslöst att träna i princip. Ja, den har jag också stött på flera gånger faktiskt. Och det är ju så att vi har ju aldrig noll. Alltså protein blir ju nedbrutet till aminosyror. Vi har ju aldrig noll aminosyror i vår kropp. Nej. I och med att alla våra celler är uppbyggda av aminosyror. Och när vi då tränar så kommer vi även frigöra aminosyror som vi kan lagra in på nya ställen. Och sen har man kanske ätit en stund innan man gick och träna. Och då kommer ju det här frisättas liksom ut i kroppen samtidigt. Så att ingenting är förstört för att man inte äter direkt efteråt. Sen kan det bli liksom vissa elitidrottare som har som yrke att träna och yrke att bli så bra de bara kan i en specifik sport. De kanske bara har 3 timmar mellan sina träningspass. Och då är det ju jätteviktigt att man snabbt fyller på för att kroppen ska ha någon typ av chans att reparera sig tills det att man ska på det igen. Men det är ju ganska få som är betalda idrottare idag som har som yrke träning. Och där blir det ju viktigt att titta på liksom, vem är forskningen gjord på? Är det yttersta världseliten? Ja, de kommer ha betydligt högre krav. Där ser vi liksom att det kan vara en fördel om man fyller på direkt. Men om man är motionär eller elitmotionär, vilket innebär att man älskar att träna och kör på väldigt, väldigt hårt, då har man ju utrymme att faktiskt lämna gymmet innan man behöver få någonting i sig. Det är ingen fara om man åker hem och sen äter man en måltid en stund senare. Det betyder inte att träningsresultatet blir sämre.
utan snarare stressen över att alltid behöver tajma allting perfekt. Det kommer höja kroppens stresshormoner, och stresshormoner betyder ju att vi är katabola nedbrytande, och det är ju sämre ur träningsperspektiv. Så ofta genom att hitta en distans till det vi sysslar med och sänka stressen, så blir liksom både träningsresultat och liksom de som är på hjärt efter en viktminskning effektivare. Att stressa är ju oerhört kontraproduktivt. Så att äta riskakor i gymduschen, det gör mer skada om man stressar än att det hjälper kroppen kanske. Nu var inte ja, det protein, men man ska ju ha en kombination då. Som är... Ja, men precis. Jag fattar din poäng. Ja. Men vi pratade lite grann om det här med timing och när, men också om det här med hur liksom näringsämnen och olika byggstenar för kroppen liksom fördelas, så är det ju en ganska omtalad myt. Du pratar lite om det här med gluten, men det här att man liksom skulle bli tjock om man äter kolhydrater, för att insulinet gör att kolhydraterna liksom lagras som fett. Är det en myt? Alltså för det första skulle jag ju säga att utan insulin dör vi. Så att insulin är en bra grej. Alltså det är så mycket skit som skrivs om insulin idag, att det liksom bara har en massa negativa konsekvenser. Men insulin i rimliga nivåer, alltså de som finns i en frisk kropp, är ju en förutsättning för att vi faktiskt ska överleva. Och ännu en gång så måste vi titta på skillnad mellan olika ytterlägen. För här är det ju stor skillnad om man är underviktig eller om man faktiskt har fetma. Och här kommer då också forskningsresultatet skilja sig åt, för att kroppen hanterar insulin på olika sätt beroende på hur mycket fettmassa vi har. Och nu tror jag faktiskt att de flesta som lyssnar på den här podden är mot det underviktiga snarare än det överviktiga. Det är bara min tolkning. Sen får jag liksom alla känner efter vad som är korrekt för en själv. Risken är ju om man har ortorexi eller är bra nära gränsen, det är ju att man ser sig själv som överviktig, fastän att vi andra med objektiva ögon skulle säga liksom normalvikt eller underviktig. Mm. Men om vi nu tar liksom när det är en fetma, alltså det är liksom en kropp som lagrar in mer i fettvävnaden för att det inte kommer in i cellerna. Alltså hela poängen med att äta mat är ju att få in dem i cellerna. Det är ju där de har liksom sin målcell. Där de liksom gör att vi får energi så vi kan andas, vi kan röra våra muskler. Så att få in maten i cellerna, det är det vi vill. Mm. Och för att komma till cellerna så måste vi genom blodbanan. Så när då en kolhydrat som bryter ner till glukos kommer i blodbanan och det är i en kropp som kämpar mot fetma, så är ju risken att cellerna redan är ganska fyllda av glukos. Vilket gör ju att bukspottkörteln frisätter insulin som en signal till cellerna att ni ska öppna upp er för att ni ska få in mer glukos. Men är det liksom nu en regelrätt fetma, så börjar man se en insulinresistens. Vilket betyder att bukspottkörteln frisätter insulinet. Men cellerna reagerar inte. Alltså kommunikationen funkar inte. Det är vad man kallar för en insulinresistens. Och då kommer det ju göra att vi har kvar glukos i blodbanan, vad vi kallar för blodsocker. Mm. Och om det här höjs, då behöver ju insulinet ta till det näst bästa alternativet. Och det är muskelcellerna inte intresserade. Så att jag behöver få glukosen ur blodbanan, men då leder jag in det i fettvävnaden istället. Mm. För vi vet ju att högt blodsocker under lång tid, som sker då vid en insulinresistens eller en obehandlad typ 2-diabetes, det är kärlskadande, vilket kan öka risken för välfärdssjukdomar som hjärtinfarkt. Mm. Det här är liksom ytterläget när man kämpar mot en fetma. Och
det här är inaktuellt för en normalviktig eller en underviktig person. För då fungerar ju inte cellerna så här. Mm. Utan då kommer insulin vara ett otroligt snabbverkande hormon. Det kommer vara ur kroppen på ett par minuter. Glukosen kommer transporteras rakt in i cellerna. Och liksom, det kommer inte gå till fettvävnaden. Och det här jag tror det har blivit jättemycket missförstånd. Då insulin både kan vara en bra och alltså en sämre grej. Men sämre blir det ju först när vi närmar oss ett sjukdomstillstånd. Insulinresistens, typ 2-diabetes. Alltså vi är ju mot ett sjukdomsspektra som ligger liksom i ytterläget på motsatt sida av undervikt. Så att kolhydrater direkt gör att vi lagrar in fett. Nej, det gör det absolut inte. Inte ens insulin. Men om vi skapar miljö i kroppen där kroppen inte kan omsätta det vi stoppar i oss. Ja, då kan det över lång tid ske. Mm. Men det är ju liksom, det är ju ganska många nivåer däremellan. Att det är ju inte svart eller vitt. Nej. Hängde ni med? Oh ja, och jag tror att, precis som du var inne på i början, att man lätt läser in sig själv som överviktig och plockar råd till överviktiga också när man är lite ätstörd. Alltså tyvärr är det ju så. Och då blir det kanske lätt att man tar helt fel råd. Alltså jag vet inte hur många föreläsningar jag har gett där rubriken har liksom varit liksom någonting som har antytt till en viktminskning eller hur man får mer definierade muskelmassor, alltså liknande. Och de föreläsningar jag har tänkt att ja, men här vänder jag mig till faktiskt överviktiga människor som kanske har metabola syndromet. Det betyder ju att man då har bukfetma, insulinresistens, högt blodtryck, högt blodsocker, man kan ha högt kolesterol. Alltså vi ser liksom negativa effekter på hälsovärdena. Mm. Och så har jag liksom sagt styr upp föreläsningar för dem. Men det är ju inte en endast i den rätta målgruppen som har kommit. Utan det som har kommit är ju unga tjejer med liksom hur vältränade kroppar som helst. Men bara, nej jag har ett halvt kilo här jag vill ska bort. Eller de här 3 kilorna ska bort. Eller de här 5 kilorna ska bort. Mm. Så att jag tror definitivt att det är så. För jag ser ju det gång på gång. Att så fort jag ska göra en föreläsning som antyder någonting åt en viktminskning så är det unga smala tjejer som kommer. Mm. Och då det är ju nästa fråga är liksom, varför är ni ju lyssnar på den här föreläsningen? Mm. Det är ju för att de då säger sig själva att nej men jag har 2 kilo till, jag vill gå ner. Och det här ser jag ju lite som ett problem. Mm. För det kan ju då öka den här stressen. Att om man ser sig själv på ett sätt men det är liksom på något helt annat. Och det tror jag ni möter väldigt ofta när ni liksom pratar om ortorexi. För det är ju en av de centrala grejerna i problematiken. Oh ja. Och sen tror jag att man tänker om man själv är missnöjd eller tänker att man har, som du säger, 2 kilo att tappa. Att man då tänker att om jag nu plockar kostråd och träningsråd till överviktiga, då borde det här vara ännu mer effektivt. Mm. Istället för att, vilket liksom inte behöver vara. För att ofta en person som är väldigt vältränad men inte helt nöjd fortfarande brukar ju beskriva att nej, men jag känner mig vätskig eller jag känner mig svullen eller jag känner mig tung, känner igen det här. Och då handlar det väldigt mycket om man faktiskt har ett ganska högt kortisolpåslag. För det ökar ju vätskeinlagringen. Mm. Så att i det fallet så brukar det vara ännu effektivare om man fokuserar på sin stresshantering, täcka sitt näringsbehov och sova. Då brukar man liksom kunna släppa den här vikten snabbare än om man minimerar maten ännu mer och försöker träna ännu hårdare. För det brukar bara bli kontraproduktivt och ändå inte fungera. Och då blir det den här frustrationen och sen blir det ju att man tar till mer extrema saker när folk börjar liksom med laxerande eller viktminskningstabletter eller dopingklassade preparat. Mm. Så att det är inte så att
råd för överviktiga alltid är effektivare när man har normalvikt. Oftast behöver man så olika saker. Ja. Men du pratade ju nu om blodsocker. Vi har ju lite frågor som rör just socker. Det ena är det här att socker är beroendeframkallande. Och sen kommer ju då den här att lightläsk är farligt. Mycket farligt dessutom. Okay. Vi börjar med att sockret är beroendeframkallande. Mm. Det är ju någonting jag också hör ofta. Men ändå så brukar jag då fråga då personerna som tar hjälp av mig som säger att jag är sockerberoende, jag kan inte stå emot. Och då brukar jag fråga om de brukar käka strösocker, alltså rent av. Mm. Att du liksom rent socker, och de bara nej, det skulle jag inte göra. Okej, okay, så i vilken form är du beroende av sockret? Mm. Och då brukar det ju vara kombinationer, att man vill ha mixen av socker, fett och salt och aromer. Och det blir ju ganska goda produkter. Det blir ju typ kanelbullar och lussebullar och saker som är liksom framtaget för att vår hjärna ska gilla det. Mm. För att både socker och fett ger ju oss mer belöningssubstanser i hjärnan. De som ska få oss att känna oss lugna, glada och trygga. Och sen kanske vi har kopplat en känsla till det här, att det var kanske en tradition eller det var myset eller men när det är så här då är det skön stämning. Så när man mår minsta lilla dåligt eller man känner oro eller ångest så är det lätt att det är den känslan man vill ha. Jag vill ha den där sköna känslan som var där, jag vill ha den där trygga känslan. Och sen kopplar man ju lite ihop det till att men kanelbullar, det är min genväg till lycka. Mm. Men det har ju inte med varandra att göra. Och då kan det lätt bli att man upplever sig vara beroende. Men inom sjukvården så är ju inte sockerberoende accepterat. Alltså där finns inga diagnoskrav, där finns liksom inte vetenskap nog att backa upp av att det här är en kliniskt korrekt missbruk. Utan ofta handlar det om att man har skapat en situation, man har skapat förutsättningar som gör att sötsuget är väldigt stort, vilket gör att vi kan få en känsla av att vi är beroende. Mm. Och en känsla är en känsla, den kan ju vara otroligt intensiv så att den känns ju så verklig. Men om vi ändrar förutsättningarna, alltså man verkligen får äta sig mätt på bra mat, man har rört på sig rimliga mängder, man har umgåtts med människor man gillar eller liksom kanske med husdjur som man tycker om. Man kanske har varit på en massage eller man har lyssnat på musik man gillar eller man har varit kreativ. För allt det jag har nämnt nu skapar nämligen de här belöningssignalerna i hjärnan. Så jag kan ju fylla min kvot av andra saker som ger mig den här lugna, sköna, trygga känslan. Och då blir ju inte sockersuget lika stort. Och en viktig faktor här är ju att våga äta sig mätt på vanliga, hederliga råvaror. Gärna färgrika, så man har olika färger på tallriken. Då ökar man också sannolikheten om man får i sig fibrer. För fibrer är ju väldigt intressant för det blir ju mat till våra bakterier i tarmen. Och i våra tarmar så har vi ju vissa bakterier som producerar serotonin. Och serotonin är en av de här belöningssubstanserna i hjärnan. Och en intressant koppling som jag tycker det är att den vanligaste antidepressiva läkemedlet idag bygger på serotonin. För det är liksom SSRI-preparat är ju serotonin återupptagshämmare. Vilket innebär att vi behöver få serotoninet att stanna kvar längre i hjärnan. För det får oss att må bättre. Mm. Och då har vi liksom tarmbakterier som skapar det här. Om vi bara vågar äta bra mat. Och liksom har vi då det här systemet och vi regelbundet skrattar och mår bra och träffar folk vi gillar och gör kreativa saker, så kommer det här sockerberoendet att klinga av. Så det är mer ett tillstånd än ett regelrätt beroende. Och
Jag är väldigt anti att man säger att man är beroende av saker och ting. Mycket för att jag har träffat så många olika personer. Så när de säger att de är beroende så avsäger de sig ansvaret. Mm. Som att det inte är påverkningsbart. Nej, jag är beroende, jag kan inte göra någonting åt det. Men det kan vi ju i allra högsta grad. Så därför tycker jag det blir väldigt felaktigt när vi pratar i termer av beroende. När vi faktiskt vet att det är mycket vi kan göra med mat och livsstilsfaktorer som gör att vi inte behöver käka sortret. Och som sagt, det är ju inte jättemånga som äter strösort om en sked. Som man kanske skulle göra om man var regelrätt pundare av sorter. Ja. För det är liksom, är det missbrukare så vet vi att de kommer att gå över lite för att få tag i droger. Alltså det har vi ju sett väldigt många studier på och liksom i den praktiska behandlingen så vet vi ju att det är ju enormt starka krafter i liksom drogmissbruk. Och det är ju kanske inte så att väldigt många har det där jämförbara med sockret, för man är inte ens intresserad av att äta det i ren form, men gärna i form av läsk eller tartor eller bullar liknande. Så jag tycker de här ska verkligen hållas isär, och att beroende, det får vara till liksom drogerna. Sockret kan i allra högsta grad vara problematiskt och man kan känna att man är väldigt utmanad av suget. Mm. Men om vi ändrar förutsättningar så kommer vi få suget att klinga av. Mm. Hur är det med lightläsk då? För alla oss som inte dricker vanlig cola, vi får ju, eller vanlig läsk, vi får ju ofta höra det här att det är farligt, och det är mycket bättre att dricka naturlig läsk som cola. Utan light-varianten. Naturlig läsk, ja. Den skulle jag vilja säga. Det är så det brukar heta. Det är bättre med sen naturligt vanligt socker i vanlig cola än de här vanliga ämnena. Ja, det är just, alltså, jag tycker ju den bara är så ironisk. Det är så många gånger jag har hört den, så jag förstår verkligen att du tar upp den. Man bara, men man ser lika vanlig läsk. Det är så konstiga ämnen i light-läsk. Man bara, men enda skillnaden är ju var den söta smaken kommer ifrån. Mm. Det är ju inte skillnad i liksom färgämnen och alla andra ämnen som finns där i, utan det är var den söta smaken kommer ifrån. Och i lightläsk så är det ju vanligare att man har en mix av aspartam och acylformkor. För de två tillsammans blir liksom en söt smak som ganska många människor uppskattar. Och aspartam är ju då den som har varit mest i blåsväder. Det är inte ens många som vet att det är två sötningsmedel och lightläsk, utan man tänker bara direkt på aspartam. Mm. Och det aspartam är, det är två aminosyror. Alltså så det är ett protein. Så att de här två aminosyrorna, fenylalanin och aspartinsyra, när de skapar, eller de bildar aspartam, så blir den så söt molekyl så att den motsvarar, alltså om man har 1 gram aspartam så motsvarar den 200 gram socker. Så den är ju otroligt söt. Mm. Alltså det finns ingen som vill ha 200 gram socker i munnen. Det skulle ju vara så sött och spiskigt så att man hade ryckt ut tungan. Alltså det finns ju inte på världskartan om man vill ha det. Mm. Så anledningen till att lightläsk är inom citationstecken kalorifritt, det är ju för att man använder en sån minimal mängd av sötningsmedel. Mm. För annars skulle det vara vidrätt och helt omöjligt att dricka. Så att om det är 1 gram aspartam i, så skulle det vara 4 kilokalorier. För att 1 gram protein är 4 kilokalorier i genomsnitt. Och det är ju anledningen till då varför det är kalorifritt. Och då är det ju väldigt mycket myter som är liksom kopplat till det här med lightläsken. Och det mesta grundar sig faktiskt i lobbyverksamhet. För den är liksom väldigt stark kring läsken överlag. Alltså, så det blir liksom politiska frågor. Det handlar mycket om att har det varit sockret varit dyrt en period, då pushar man för sötningsmedel. Är sockret billigt, ja men då pushar man för vanligt socker. Alltså, så det är ju liksom ett jäkla spel bakom kalorierna när det kommer till läsk. Mm. Men hur som helst så är det ju, jag tror det är typ över 200 studier gjorda på aspartam. Det var det för det senaste jag kollade för ett litet tag sedan. Som visar på att aspartam är ofarligt.
För aspartam är ju aminosyror. Kroppen vet exakt vad den ska göra med aminosyror. Jag får i mig mer fenylalanin och aspardinsyra om jag liksom äter ett äpple eller tar ett ägg eller dricker ett glas juice eller käkar en kycklingfilé eller fet fisk som vi vet är bra mat. Så det är liksom ingen fara så. Kroppen kommer bara hantera det som en minimal mängd aminosyror. Men då är det många myter som verkligen har etsat sig fast. Och då är en bland annat att man skulle bli blind av aspartam. För att aspartam bildar metanol. Och det är väl lite korrekt i det, för allt protein vi äter bildar metanol. Metanol är en fullt naturlig, för de som gillar det ordet, nedbrytningsprodukt i vår ämnesomsättning. Alltså vi har metanol i våra celler och det är ingen fara. Så att det är inte så att vi kommer att bli blinda för att vi dricker lightläsk eller blinda för att vi tar ett glas apelsinjuice som faktiskt bildar mer metanol än vad ett glas lightläsk gör. Utan är man liksom rädd för metanolet, då ska man ju undvika träspriten. Men det är liksom en ganska no-brainer liksom. Det har ju ingenting med lightläsk att göra. Och sen har vi ju även myterna att det skulle skapa hjärntumörer. Och det har man gjort så de är uppvisat flera gånger om i forskningen att det gör det inte. Det man använde i den studien, det var så genetiskt defekta möss att de fick cancer vad man än gav dem, var de tillräckligt många dagar gamla. Så den forskningen är ju förkastad, alltså det betyder ju att man har manipulerat eller ljudet i resultaten. Och den är ju typ 100 år gammal, men ändå refereras den till ännu. Så att alla nya forskning som har gjort har ju visat att det är ofarligt, det är ofarligt, det är ofarligt. Men här har ju också lite media i nötskal. Det var någon liten studie på bananflugor och man såg att kanske det var en negativ effekt. Den fick liksom hur stor uppmärksamhet som helst. Och sen gjorde man så här långa interventionsstudier på liksom där människor har fått testa att dricka lightläsk och man bara såg ingen negativ effekt. Det skrevs inte om någonstans. Så till vad jag sa i början, det ska liksom vara magiskt eller jätteskräckinjagande för att få uppmärksamhet. Och det blev ju lite problematiskt. Så jag skulle säga att lightläsken är lite ofarligt som det är onödigt. Alltså det kommer ju inte med några vitaminer, mineraler eller antioxidanter. Men man behöver inte vara rädd för det. Och om man då uppskattar smaken och dricker det någon gång ibland och njuter av det, nej, då ser jag inga problem med det. Och vad som kan vara värt att nämna, det är att mycket av den här skräckpropagandan kommer från att vi har en sjukdom som heter PKU. Och alla barn som föds i Sverige testas ju för PKU strax efter födseln. Det är för att då kan man inte bryta ner fenylalaninet, alltså den ena av aminosyrorna. Men det betyder ju också att då kan man inte äta kycklingfilé eller dricka mjölk, utan man behöver ju då vara på en specialkost som man vill få av sjukvården. Så att jag skulle säga att det är en myt att det är farligt. Vad skönt. Men alltså, många av de här myterna, de får man ju liksom ibland bevisat för sig att det faktiskt är en myt. Och ändå har vi så väldigt svårt att överge dem. Hur kommer det sig? Då måste du erkänna att du har fel. Jättejobbigt ju. Du måste ju släppa på din prestige och du måste liksom lära någonting nytt. Hur många känner du som vet att tycker att det är kul att säga oj, jag hade visst fel? Nej, typ det är liksom nej, precis, inte jättemånga va? Nej. Och det kan ju till och med vara lite motet själv. Men det tycker jag liksom är ett tecken på när man kan backa och säga att wow, jag har lärt mig någonting nytt. Oh, wow, titta här. Att då har man ju vuxit som person och då förstår man ju också lite det här med den alltså vetenskapliga processen. Att vi kanske inte vet allting, utan med mer kunskap så behöver vi ibland ändra åsikt. Och det är ju snarare, som jag ser det, liksom en styrka att kunna göra det, att man liksom inte har ristat sina åsikter i sten, utan man är beredd på att men om jag blir överbevisad liksom med bra vetenskapliga källor så är man liksom beredd att byta åsikt. Men det är väldigt många som har bestämt sig för att men jag äter bara Felix ketchup, jag äter inte Heinz, eller det här laget är bättre än det här laget, eller man ska
vad som helst i livet. Att det är så definitivt. Man har så starka åsikter om saker och ting. Och då blir det ju lätt även i matvanor att det kan vara lite privat. Många definierar sig ut efter vad de äter. Att de tycker att de är lite bättre människor för att de kanske äter vegetariskt än någon som äter kött. Alltså är ni med på vad jag menar? Att då sen backa och säga att nej, det här kanske inte var helt rätt. Det blir ju mycket prestige där. Så jag tror det är en av anledningarna liksom till varför det är inte så många som liksom är så främlingsbenägna när de väl har bestämt sig för någonting. Men när man nu stöter på såna här liksom påståenden kring kost, kring träning, hur gör man för att ta reda på om det är en myt eller om det är sant? Vi borde liksom få in i storplanen ganska tidigt hur man är källkritisk, hur man bedömer fakta. Då skulle vi nog bespara oss mycket, mycket stress i vuxenlivet. Men en indikator på den här liksom varningssignalerna ska gå igång i hjärnan. Det är om det är en person som pekar med hela handen som säger det här är rätt, det här är fel, det här är tillåtet, det här är otillåtet. Det ska vara liksom en liten varningsklocka. En annan varningsklocka är när man säger att det botar allt ifrån nageltrång till ebola. Att det, liksom, det låter lite för bra. Det är också en varningsklocka. Så att med kunskap kommer ju också trygghet. Man kanske behöver utbilda sig på liksom något erkänt ställe. Man kanske ska läsa studentlitteratur istället för att läsa bloggar. Eller man kanske ska gå på föreläsningar som inte då är personer som bara jag tänkte lansera den här produkten samtidigt. Utan man kanske kollar av, finns det någon öppen föreläsning på någon högskola eller något universitet? Eller finns det någonting som någon forskare ska göra? Alltså, titta lite mer åt det vetenskapliga hållet. Vad kan jag hitta här? Eller så tar man liksom hjälp av en duktig dietist eller nutritionist eller en psykolog för att liksom reda ut de ena hjärnspökena. Att man bara, men jag har hört det här, jag har läst det här, vad är det som stämmer? Så att man liksom får lite guidning i processen. Och sen tror jag idag att det är väldigt viktigt att städa upp i sina sociala, alltså flödena i sina sociala medier. För där sprids ju otroligt mycket osanning. Och då kanske det är så här att men jag faktiskt misstänker att den här personen som säger alla de här grejerna kanske drivs av ångest eller kanske har en ätstörning bakom fasaden. Är det verkligen hälsosamt av mig att se dess uppdateringar varje dag? Hur påverkas jag av det? Dras jag med? Blir jag liksom blir jag stressad? Då kanske man liksom ska sålla bort dem. Och kanske titta på liksom vem tycker jag äter sunt? Vem tycker jag har liksom en skön inställning till livet som jag vill ta inspiration av? Så kanske man liksom samlar sin energi där. För annars är det lätt att man dras med i det här radikala. Och till slut så är man då liksom sockerfri, veganfri. Eller sockerfri, glutenfri, vegan som inte ens får äta baljväxter. För det finns ju exempel på dem på Instagram. Vilket gör ju att det är ju sjukt svårt att täcka ett näringsvärde då. Så att, alltså kunskap. Alltså, känner man att det här är någonting som är ett väldigt högt prio så har jag skapat en hel utbildning som heter Kost i vardagen som jag håller på att säga för education. Det är första delen i vår kostrådgivarutbildning. Alltså den här första delen kommer inte med något prov eller liknande utan den kan man bara gå för sin egen del. Vill man sen jobba med det så tar man del två och blir kostrådgivare. Men det kost i vardagen bygger på det är ju liksom att förstå hur man ser igenom alla de här myterna, vad man kollar på,
hur kroppen fungerar, vad vår ämnesomsättning är för någonting, hur organen samverkar. Vi bemöter också mycket det här med pH-värden och fastor och tidpunkter och tittar på liksom vitaminer och mineraler, vad är det kroppen behöver. Så känner man att det är liksom mer kunskap man vill ha, så kan man ju komma och ha mig som lärare. Och liksom få lära sig från grunden och ha möjlighet att ställa frågor. Mm. Och den liksom håller jag ju med jämna mellanrum. Och kunskap brukar ju vara bästa vägen att gå. Så att det var några liksom förslag på hur man kan liksom bli mer källkritisk. Men om man vill ha tag på dig, var tittar man dig då? Om man är intresserad av det till exempel. Precis. Då kan man ju följa mig på Instagram under Jill Holmström. Där jag också lägger ut om jag har liksom öppna föreläsningar eller liknande. Så kan man ju komma på dem. Det skulle jag vilja säga är bästa sättet just nu. Mm. Eller så kommer man då till Safe Education och har mig som lärare. Och sen i skiftet mars-april så kan man hålla utkik för boken jag kommer att släppa, som kommer utifrån att man ska äta bra och stressfritt och hjälp till liksom hur man gör det. Så att det liksom blir bra mat på ett enkelt språk. Ja, du var ju liksom igång med det först nästa år. Yes, jag skriver för fullt. Har den fått något namn än så? Det är fortfarande en bit bort innan jag får avslöja det. Vi får hålla oss lite till då. Så nyfikna här. Vi får hålla koll på sociala medier helt enkelt. Ja, men precis. Nästa år så kommer den. Men som sagt, Jill Holmström på Instagram, så kan man liksom få information var jag kommer att befinna mig och föreläsa och liknande. Det är perfekt. Du, tack snälla Jill. Ja, men tack för att jag fick vara med igen. Vad sa du? Det är mörkt nu. Ja, nu är det mörkt ute och vi har precis pratat färdigt med Jill. Vi trodde att vi skulle få prata med Jills hund också som skulle börja skälla där. Alltså, jag väntade hela tiden på att den här hunden skulle bara vakna. Tänk så här, vi kanske kan börja göra en av sån här liten husdjursdel. Hundpodd. Nej, det kan jag inte göra. Kosttips för hundar. Sån här hundglass och sånt. Mm. Min brorsa som bor i Los Angeles hade ju varit på en utbildning där man fick lära sig om raw food för hundar. Kanske någonting vi kan hoppa över. Annars kan vi säkert ordna en kurs i raw food för hundar. Ja, om ni jättegärna vill att vi ska göra ett specialavsnitt om hundar i ortorexipodden, kan ni mejla till podd@jagärsjuk.se. Ja, exakt. Annars låter vi gärna annars bli också. Annars hoppar vi över det. Men Jill då, alltså när vi stängde av och inte spelade in längre så flämtade vi båda två lite så här att hon är som en hund. Nej, och det är ju, och det här kan ni ju inte se som lyssnar, det är kanske samma sak för er, att en del saker som Jill förklarade, då känner jag att jag skrattar så här åt mig själv. Ja. Och också så här, varför har jag inte tagit reda på det här? Mm. Fast det är också så här, om någonting är så här, det här är en sanning, även om det finns såklart många sanningar som sen visar sig vara myter, men så här, okej, jag kör på en sån här diet som bygger på det här, för det ger snabb effekt. Ja, absolut, det gör det kanske. Mm. Men kanske inte den anledningen jag tror. Nej. Om man nu skippar att äta kolhydrater på kvällen, då kanske det inte är så att det var något magiskt i den där pastan när klockan var 9. Utan det kanske faktiskt är att om du tog bort pastan så åt du mindre totalt sett. Mm. Den här magiska totalen. Exakt. Jag tycker ju att det här är roligt med att man gärna tar till sig råd för överviktiga. Alltså jag tittade gärna när jag gick igenom det, så här kostråd för olika personer. Jag tog gärna så här obesa människor som med liksom extrem övervikt, och de råden tänkte jag så här, det där passar mig. Jag har aldrig tänkt att det är någon skillnad. Jag har aldrig försökt ta åt mig sånt av för människor som ska gå ner väldigt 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 mycket vikt.
Och så tänker jag lite nu att det är typ lika korkat som du vet när man är på så här skiduthyrning. Mm. Och man ska ställa in pixorna och skidorna på hur mycket man väger. Ja. Och så säger man att man liksom väger så här 20 kilo för att man tycker att det är lite pinsamt. Ja. Och pjäxorna liksom löser ut sig hela tiden i backen för att man har liksom dragit till med en vikt som inte alls stämmer. Nej. Eller att man säger att man väger 200 kilo och pjäxorna aldrig löser ut. Nej. Det känns ju ungefär lika korkat istället för att så här, är jag överviktig? Har jag fetma? Mm. Eller har jag inte det? Ja, men någonstans så handlar det väl om att det här om, som Jill pratar mycket om, och det tar jag till mig, det här sanningen om hur man ser på sig själv och vad man behöver. Om sanningen är att i mitt huvud så måste jag gå ner, fast ingen annan tycker det. Mm. Nu pratar vi mycket viktnedgång, det behöver inte vara det. Det kan lika gärna vara att i mitt huvud så måste jag bygga mig muskler, i mitt huvud måste jag bli starkare och så vidare. Då kommer jag ju leta efter liksom, vad kan göra mig maximalt stark? Mm. Vad kan göra att jag går ner i vikt extra bra? Alltså det här att liksom maximera, optimera resultaten också. Det är ju, och det sa ju Gilla också, att det är ju sällan man tar till sig det här lite lagom långsiktigt så här. Det är inte det som säljer. Men det är ju märkligt tycker jag på ett sätt det här att, precis som hon säger, att det finns så många som säger att de känner sig liksom vätskefyllda, att man känner sig plufsig eller vet. Mm. Och att man ändå inte liksom kan acceptera det här sov, stressa mindre. Fast det är ju för att det är prestation, tänker man, som bygger kropp. Ja. Icke-prestation. Men varför kan man inte släppa den myten då? Nej, men vi avlivar den här nu. Ja. Det är det vi gör. Nu vi kommer liksom sova. Det är det som det här poddavsnittet kommer sluta med. Att vi kommer gå hem och sova jättebra. Vi kommer vila upp oss jättemycket och vi kommer sluta stressa runt. Ja. Jag tänker också så att ibland i livet så är det stress som man inte kan välja. Liksom. Mm. Men att då acceptera att nu känner jag mig så här och det här är min ork och det här är min kropp för att jag är stressad, att känna igen den känslan. Och kanske inte då lägga in ett extra pass på det. Nej, och kanske känna så att okej, finns det något jag kan göra som gör mig mindre stressad? Mm. Ja, då välj då det. Men välj inte bort att sova, till exempel. Men hur ska vi nu komma ihåg att kolla upp saker innan vi bara sväljer de här myterna som passar in i det vi vill ska vara sant? Alltså jag tänkte lite på det här, de här myterna som Jill nu liksom avlivade, egentligen en efter en, för det var väl egentligen ingenting hon sa, det här är helt sant. Nej. Även om en del var å ena sidan och andra sidan, att det är en tolkningsfråga. Så känns det ju också som att det här är sånt som har varit med ganska länge, mycket av det. Och att det kanske handlar om att det måste bli någon sorts moteffekt. Mm. Att man måste börja motverka också behovet av att leta upp dem. Mm. Det här liksom, varför, om man kan lite grann sluta tänka quick fixes, snabbaste bästa lösningar, genvägar till liksom det optimala utseendet till exempel. Då kanske man kan orka vara lite källkritisk. Mm. Orka leta fram lite bra källor. Mm. Alltså jag tänker att vi får gå en grundkurs hos Jill på Safe Education. Det kan vara så att jag sover lite också under tiden, så kan du väcka mig. Vi sover först och sen går vi på utbildning. Okej, bra. Och sen sprider vi denna kunskap vidare. Ja. Eller så ringer vi bara upp Jill utan också utan att igen. Peka med hela handen också. För det. Nej, jag tror att vårt är lite mer som så här, du vet, jazz hands. Ja. Ja, mjuka händer. Inga pekpinnar och inga skarpa gränsdragningar. Nej. Det är mer som Barbapappa som liksom föreläser. Nej, men jag tänker att ska man ta reda på om någonting är myt eller sanning så här allmänt, så finns det ju såklart källkritik. Och handlar det om mat, gå till de som faktiskt jobbar med mat, inte de som kanske gör det lite grann vid sidan av för att de är intresserade av det. Mm. De kanske har jättebra tips, de kanske inte har, men det kanske inte vi kan bedöma. Utan gå direkt till källan, liksom de som faktiskt är superproffs. Och sen tänker jag att man måste faktiskt bli lite vass på att granska sin egen sanning. Och varför behöver jag leta upp såna här myter? Sina egna motiv framförallt. Ja, och hur hanterar jag det? Mm. För att handlar det om att jag kanske inte är sann mot mig själv i att jag inte har en frisk relation till mat och träning, då blir det inte bra vad jag än hittar. Det är lite som att lösa problemet med musen i mitt hus med att flytta till etagevåning. Musen är förmodligen kvar, den annan som flyttar in bara. Ja, exakt. Så vi mer styr upp grundproblemet än att googla reda på nya bloggar om viktnedgång. Precis. Fundera lite på varför du överhuvudtaget behöver veta om det här är sant eller inte. Mm.
Och om du känner att jag vet inte, ta hjälp av någon som faktiskt är ett proffs. Och så håller vi utkik efter Jills bok som kommer. Ja, oj vad vi ska gissa på vad den här boken ska heta. Jag är jättenyfiken, det är som en cliffhanger. Ja, varför är det så viktigt för oss? För att jag vill kunna söka när jag ska köpa den. Ja. Det är det. Du kan också söka på Jill Holmström. Ja, jag vet. Du vet, jag vill ha en snabb lösning på det här. Hur jag snabbast ja, hittar det. Boken. Det är ju det. Det var ju det här med quick fixes också. Ja. Lisa vill hitta namnet på en bok som inte är klar. Det är en typ av quick fix som är okej. Okay. Helt okej. Okay. Ineffektiv, men okej. Okay. Okay. Jag ska luska reda på bokens namn. Till nästa gång så kan ni hitta oss på Facebook, där vi heter Jag är sjuk, eller på hemsidan jagärsjuk.se. Precis, och på Instagram så heter vi Ortorexipodden. Och om man vill titta lite mer på oss var och en för sig så heter jag Fanny Rinnman. Och jag heter Lisa Gissey. Tänk att vi kommer ihåg det nu. Det tycker jag är fantastiskt bra. Ja. Och ni får gärna skriva en liten recension i iTunes, för det gör att fler hittar den här podden. Och det vore ju toppen. Precis. Då avslutar för idag innan vi får järnbrist. Jag tänkte säga innan hjärnan liksom flyter ut på golvet. Jag tänker att vi bara lägger oss och sover lite. Det gör vi. Ja, ta en rosa. Godnatt, tack, godnatt. Tack. Hej, hej. Avdelning, vad har vi precis spelat i? Av erfarenhet så brukar bli bra. I don't know. Lyssna på Ortorexipodden med mig, Lisa Gissey och Fanny Rinnman.